Är ni med? Glädje. Riktig glädje. Ja, men lite eufori. Entusiasm, hänförelse liksom. Enorm glädje. Alltså man har ju skrattat och funkt och nästan lite gråtit. Ja, lite grann. Någon tår har kommit också. En slags nyförälskelse. Jag säger bara en sång. Blow, blow, blow us you, ha, ha. Blow, blow, blow us you, ha, ha. Men man är tagen alltså, det är, luften gick ur en in. Det var en fantastisk film. Det är en fantastiskt bra film, jättebra. Jag tycker det var magiskt. Superbra film, riktigt, riktigt bra film. Ja, det är en eufori. Alltså, Carl Pedal är Carl Pedal. Man är extra stolt över skåning. Och jag har köpt tröjan med Carl Pedal på ryggen. Den ligger där. När det fan tar mig bara om rock, en roll gott folk. Att de fortfarande lever kvar och att de fortfarande betyder så mycket för så många människor fortfarande som man säger här ikväll. Så att, helt fantastiskt, absolut. Ödmjukhet och tacksamhet att vi har fått se den här filmen tillsammans med så otroligt många människor som kände samma sak. Ja, det var en, det är värme och lite sorg, men mest värme. Det finns bara ett ord för det är bara rock and roll. Det är bara rock and roll.